Jonathan Cash, en applåd för dig. Är det, saknar du någonting i sås? Ja, det kommer lite. Ja, det kommer. Vi går lite bakvägen här. Hur kändes trangeringen? Ja, men det var kul att köra framför publik. Jag håller själv. Nej, men det var riktigt kul faktiskt. Var du nervös inför det momentet innan? Ja, men det var lite så oklart hur allting skulle gå till. Det var spännande. Kul att få transgera. Gjorde Victor någon nytta, tycker du? Absolut. Det märks att han har vunnit årets kock. Ja, han är duktig, Victor. Han kom in här nu med 2 liter sås också. Det är den finaste kastrullen han kunde hitta. Jag vet inte, jag smyger iväg med den. Du måste ändå säga en fantastisk fin rätt du presenterar. Man tänker rådjur, man tänker som Anders sa, lite murrigt och sådär, men det är skitsnyggt. Ja, det var det jag tänkte, liksom skog, murrigt, men ändå få in en fräschhet i blommorna och, eller knyterna. Och även ja, precis, den här knyterna jobbar du med hjortron, va? Precis, ja. För att få en lite liksom sötma, fruktighet. Och sen har du syltat pumpan innan. Precis, pumpan också. Ska du slå en lag över? Jag hugger in. Ja, gör det. Jag jobbar med vassa bestick. Jag läste på lite grann på din recept där. Har du ätit det själv? Ja, många gånger. För många. Om det är så galet många recept där. Men du har, jag vill säga, du kör 44 grader innertemperatur. Ja. Ugnen på 120, men så vilar den sen lite. Vilar den sen lite, ja. Det blir perfekt tillagad då. Du behåller ju den här köttkänslan som är viktig, att det blir fibrig som och sen har du lado. Precis, för att få lite, jag tycker rådjuret kräver lite fetma. Så körde även i semen. Hur gick tankarna när det blev rådjursadel? Är det något du har jobbat med innan? Nej, jag har inte jobbat så mycket med det, men rådjur är fantastiskt gott från början liksom. Nej, så jag tänkte skog, fortsatte på liksom temat asiatiskt med lite ingefära, chili. Men ändå går liksom svenska råvaror. Jag tänkte på den första, vi pratade om att det var mycket asiatiska influenser. Hur kändes den första rätten? För den har vi inte frågat dig om. Nej, precis. Det kändes jättebra. Låg jättebra med tid och tyckte jag satt smakerna och finishen fanns där. Så jag är otroligt nöjd. Så det stora hela känner du dig väldigt nöjd då? Ja, faktiskt. Vi har ju sagt det förut till dig eftersom vi träffats på semifinalen att bra jobbat, bra tillagat, härlig mat. Och nu kan du bara vänta med spänning på resultatet. Grymt. Tack så bra. Tack för imponerande 21-åring. Tack.